Så det här Hugo. Tycker du sitter bättre själv eller? Så här. Nu har du rätt där. Kör på då Eddie. Oj! Oj, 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 det är lite extra roligt att ramla nu eller? Ja, då ska jag ta den. Släppa. Ja, det var lite kul va? Se om pappa springer snabbare. Håll dig nu. Är det här? Håll dig. Du ramlar bara. Nu har du snö i hela ansiktet. Det blir så mycket. Han ska åka själv. Han ska åka själv. Kom ner här, Hugo. Håll dig. Är du med? 1, 2 och 3. Snabbt på det! Igen. 2 och 3. Ja, Hugo! kör på mamma. Mamma trodde du skulle köra på mig.